Ja, mina damer och herrar, unga som gamla, då var det dags för fredagsfräckisen. Och den här gången tar vi faktiskt tre stycken som ni ska få skratta åt. Då ska vi börja då. Självklart. Doktorn, jag har ett problem. Jag känner mig krasslig och depressiv. Då du kanske borde dra ner lite på drickandet. Jag har aldrig rört flaskan. Då borde du sluta röka. Jag röker inte. Då borde du inte vara ute och festa och flörta med fruntimmer så mycket. Jag har aldrig rört en kvinna. Jaha, i så fall. Ta en öl. Lär dig röka, gå ut och festa och skaffa dig ett par fruntimmer. Då tar vi nummer två. En kille uppsöker doktorn för att hans snopp har blivit så gul. Läkaren undersöker honom men kan inte ställa någon diagnos. Han skickar därför hem honom med en burk tabletter och ber honom återkomma om det inte blir bättre. Efter några veckor kommer killen tillbaka nu med en ännu gulare snopp. Läkaren frågar, vad arbetar ni med? Jag är arbetslös. Men vad gör ni då hela dagarna? Jag äter ostbågar och tittar på porrfilm. Jajamän, då tar vi en sista. Då tar vi den sista här nu då. Det var två unga pojkar i Rom som kom hem med en 20-eurosedel och en 50-eurosedel. Oh, det var ett svårt ord. Det var ett jäkligt svårt ord det där. Ja, i alla fall. Mamman frågade dem hur de fått så mycket pengar. Vi stod utanför bordellen, sa den ene pojken, när en farbror kom ut. Då sa vi till farbrorn att vi visste var farbrorn varit. Då gav han oss en 20 euro för att vi skulle vara tysta. Sen följde vi efter honom, sa den andre pojken. Och när han kom hem rusade vi fram och sa, nu visste vi var farbrorn bodde. Då fick vi 50 euro för att hålla tyst. Så förskräckligt ni betett er, utbrast mamman. Det är en synd. Nu går ni genast till kyrkan och biktar er. Pojkarna gjorde som mamman sa och gick iväg till kyrkan. Efter ett tag kom de hem med 100 euro, för nu visste de vart farbrorn jobbade och vart farbrorn arbetade. Ja, så kan det gå.